tar om honom. Aldrig igen. Det var skrämmande. Bra! Vem var det? Jag tror hon hör till vår grupp. Alltså det här blir den här platsen. Alltså här blir det bara det här tältet. Det är bara så. Jag sover här! Det här är faktiskt min sovplats. Nej, det här är min! Sluta nu båda två! Nu är jag snö. Vad är gutten? Jag har redan av början sagt att jag ska sova här. Jag har klubbe, sjukt som fan. Jag får alltid pissbrott på natten och jag vill inte bli biten av något kräk som förra gången. Och båda mina psykologer faktiskt till och med sa att... Ja, Charles. Börja inte gråta om saken. Du får sova här. Tack. Vad fan? Jag tycker ut. Hej Alice, kommer du ihåg förra gången vi var och tälta och Charles pissade på sig? Vad talar du för shit på riktigt? Hur många gånger måste jag säga att min dricka föll? Säkert var det. Jag vet inte vart ni är nu. Jag har bytt samtalsämnen bara. Nej, på riktigt. Sluta reta mig. Vill du att jag ska säga att min mamma och att hon ska komma hit och hämta mig? Nå, nej, förstås inte. Berätta bara. Min mormor hade varit här för 47 år sedan och tälta. 47 år sedan? Oho! Hur gammal är hon nu då? Tyst nu, jag orkar inte att han börjar gnälla att vi liksom aldrig lyssnar på honom. Att han är lugn med det där drickande, jag orkar inte sen börja liksom ställa undan dina spyor. Nej, det är förstås jag som måste alltid göra det. Men Susi, låt mig berätta. Okej. Ja, att hon hade varit här för 47 år sedan, när hon var 15. Och så hade en flicka som hette Mary Jane Rose drunkna för att hennes kompisar inte hjälpte henne. Och samma natt när de sov så hade de där fyra kompisarna dött. Och ännu vandrar Mary Jane Rose spöke här runt och dödar alla. Jag trodde du skulle säga något intressant, inte något sån här shit som inte ens är sant. Visst är det sant. Jag är faktiskt rädd. Till och med lägerledaren sa att det är sant. Det är därför alla tältar 2 kilometer bort där det finns någon fan spöke som tar livet av alla. 6 mer människor har dött under åren. Lägerledaren säger bara sådär, för att det är en gammal historia som man brukar berätta när man är ute och tälta. Och som du faktiskt har märkt så är vi faktiskt ute och tälta nu. Så ta det nu lugnt för fan. Ja, allt är ju bara skoj. Visste ni. Fast om vi lever så vi kommer hamna i så mycket skit. Jag tror jag faktiskt går lite och doppar mig nu. Jag kommer tillbaka om sådär 10 minuter kanske. Okej, vi ses. Jag skulle komma med, men jag är allergisk för det där sjögräset som är i vattnet. Eller sen är det bara så att du inte kan simma, Charles. Ja, säkert. Hur många tabletter tar du i timmen? 2. En för min nervositet, andra
för mina panikattacker. Jaha. Tror du att vi kommer att se ett spöke nu då? Om vi tittar i spegeln. Haha, vad du tror att du är rolig. Jag menar förstås det här Mary Jane Rose-spöket. Ska vi spela kort? Okej, men du kommer säkert att vinna. För jag sitter inte hemma och spelar kort hela dagen som du. Men ska vi säga först i tre? Inte sitter jag hemma hela dagen och spelar kort. Jag sitter hemma hela dagen och spelar WoW. WoW? World of Warcraft. Vad är det för något? No, liksom, du gör en typ. Och så börjar det att du är level 1. Och så... till Goblinland och rädda alla warlocks och så får du ett guldsvärd och så om du dödar en gris så får man med 1 miljon exp och sen ska man få till The Castle Dungeons och döda en drake med The Stone of Power och sen... Hej! Vad är klockan? Alice ska ju bara vara borta i 10 minuter. Nu har du säkert gått en och en halv timme. Jag vann igen! Yes! Klockan är 2:45. Borde vi få leta efter henne? Det kan nog ha hänt. Sluta oroa dig. Hon är säkert bara gått och vandra. Vem skulle orka sitta här och lyssna på dig? Kom nu. Hon är inte hit. Det kommer hon att drunkna. Lävel. Det kommer Mary Jane Rose spöke ha drängt henne. Kan du hålla käften om någon fans Mary Jane Rose? Hon är inte ens verklig. Allt snö har fallit väck. Ja. Hon månne tagit vägen. Charles! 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 Är du okej? Du svimmar när Alice berättar spökhistorien om pojken. Har du pissat på dig igen? Var det sådär skrämmande?